Nej, det är helt sjukt det här alltså. Jag trodde aldrig vi skulle gå så här långt när vi började, men jag visste att grabbarna hade det. Och vi har verkligen kunnat visa det under de här veckorna. Du har sett ut och gillat det mer och mer under tiden. Hur stort har det här varit för dig? Nej, men alltså, musik för mig är allting. Och det är därför inte jag... Det är därför jag tackar ja till det här. Let's Dance är inget för mig, men det här är liksom... Det här är sång och jag älskar musik. Och det här var ett nytt sätt att uttrycka... Alltså göra musik på allt enkelt. Genom körsång. Så det var en fantastisk utveckling för mig också. Och en ny, vad ska jag säga, en ny erfarenhet. Så att det var... Det är makalöst det här alltså. Så det var därför jag tog mig an den här utmaningen. Och det gick helt fantastiskt. Men tack vare mina 20 grabbar. Ja, hur nära har du kommit dina 20 grabbar under den här tiden? Nej, men alltså vi rings varje dag. Vi repar till att börja med 5-6 timmar om dagen. Vi har gjort det. Så att, det har varit... jag känner dem väldigt bra nu. Vi har både gråtit och skrattat ihop. Hur ska ni fira det här? Nu är det fest. Och då menar jag fest på riktigt. Vi ska ha tung fest nu. Nu är det dags. Tja. Vad blir det?